Dags hörni för en specialspökjakt och nu hörni är vi på det hemsökta museet här i Borås. Och vi har ett nytt rum. Jaha då. Det vet ni säkert om, men vi har inte utrett riktigt. Men det är ju ditt gamla kontor, Niklas. Ja, precis. Och det var precis här utanför hela tiden en svart skugga har synts. Du har ju sett den när jag går in i mitt gamla kontor. Det är det som är så sjukt ändå. Man tänker att det var ju, nu är ju dörren stängd där borta, men det kom ju ut precis från toaletten där. Och då ser jag ju men jag ser som halva dig på väg in i det här rummet. Exakt. Och jag går ju ner hit, tittar in, helt mörkt, ingen är där. Nej. Men nu är inte det något kontor längre på det sättet. Nu är det ju faktiskt skräckrummet. Exakt, och det här har ju varit öppet hela sommaren. Vi har haft folk som har varit här och de har haft med sig en mätare och testat och de har haft utslag och de har kommunicerat med någonting. Men vad är det? Vad är det? Och det är det här vi måste bara testa igenom här. Jädrar vad jag ryser. Var? Jag stod i dörröppningen hit. Det var i vattnet, rummet. Ja, det gick en kalkhår efter hela jävla ryggen. Oh my god. Spännande. Oh my god. Spännande. Oh my god. Spännande. Det är bara... den slutar inte. Bra. Hoppas det är med dig där då. Var det där inifrån? Var det inte? Ja, men var det där inifrån? Det var inifrån. Alltså jag ryser till och med hårbotten. Va? Ja, nu är det inte det rummet vi ska titta på. Vad händer nu? Vad var det? Hörde du inte det? Det är som något flyttar på sig där. Det är bara... Alltså jag ryser, Niklas. Ja, men kolla här Tony. Du har varit uppe i Borgvattnet och jobbat. Jag har varit uppe i Borgvattnet och jobbat. Vi har saker från pressgården i det här pressgårdsrummet. Ni som har varit på museet vet ju. Men jädrar vilken rysning. Alltså tänk dig när du högst upp på huvudet krullar sig i håret. Men hörde inte du det här? Som att något flyttar sig inne. Vi ska inte utreda det här tänkte vi. Nej, vi får kolla. Vi måste kolla. Men det lät som att någon flyttar på mattan eller alltså nästan så här. Du hörde inte det? Nej. Så lät det. Exakt så där. Så här lät det. Ja, nu är det inte det rummet vi ska titta på. Alltså, som att någonting drog sig av mattan. Nej, det måste vi... Så jag kan inte sluta rysa när jag ställer mig. Prova gå in där. Känner du hur det känns då? Känner du samma där? Jag får kolla. Ja, alltså jag knottrar i dubbelhakan till och med. Förstår du? Alltså upp i ansiktet. Det här är ju helt... Jag ska vända kameran och se. Nej, det blir för mörkt kanske. Kanske syns. Alltså det här knottras det. Det var ju en kvinna som pratade. Skojar med mig. Var? Här. Hallå? Du sa någonting nu. Ska du säga det högre? Det där var en kvinna. Vad tyckte du att hon sa? Det var så... Jag hörde bara... Typ. Det här trodde jag inte jag skulle stöta på. Jag har ju inte ens varit ut hit. Jag gick ju direkt in till vårt kontor. Och det senaste det var ju när jag haft guidningar här. Där har vi en avbildning av Märta. Så är det någon som är här nu som vill säga någonting, göra någonting, så gör det nu. Vi ska gå till ett annat rum så vi får följa med in dit. Jag tänker vi har ju deadbellen. Jag vet inte, vi tänkte ju ta med den in till skräckrummet. Eller ska vi låta den vara här ute? Ska vi lägga den, vart du hör ljud här på mattan? Ja, men på mattan typ. Det är inte det coolt? Ja, vi börjar där. Som någonting. Sätter den mitt på här. Så, får den vara där. Ja. Och så går vi in här då. Och ni som aldrig har varit i skräckrummet, här är det ju en liten hyllning till just skräckfilmer. Jag tänker vi kan köra en liten avljus här inne. Ja, jag filmar lite ansikten. Det här är ju saker ni kan titta ganska detaljerade ansikten på. Olika skräckfigurer lilla. Här har vi Bachiba. Många har ju känt ett obehag i det här rummet. Absolut. Och där har vi Reagan. Jävlar. Det hoppar jag till. Det var en övervakningskamera som klickar. Jaha, den. Alltså jag är på helspänn efter det där. Du som var där i rummet som vi kallar för Borgvattnesrummet. Kan du komma in till oss här?
Då har jag en grej på mattan där om... Det var dig jag hörde precis innan. Kan du dra på mattan igen där? Walk, gå. Ja, kan du gå på mattan där? Det kan vi säga. Folk har hört hur många gånger som helst folk som går i den korridoren fast det inte är någon där. Mm. Liksom var på helspänn så här på museet. Ja, alltså, först kände du, men jag kände inte av det då. Men sen när jag hörde det, ni måste ha sett att jag hoppade till. Jo, men tänk att jag stod ju precis i dörröppningen bara för att du stod. Så jag ställde mig på tröskeln där. Mm. Och så känner jag, du vet, när rysningen kommer från ryggen, längst ner från ryggen och så upp efter hela ryggraden och upp i nacken och så upp till håret. Precis på toppen av håret. Ja, coolt. Men det är inte så konstigt, tänker jag bara. För att vi har ju stött på ganska mycket saker även i Borgvattnet. Det kommer komma lite, vi kommer prata lite om saker vi har varit med om under sommaren. Ja. Vandrarhemmet, prästgården var ni också, ni som har varit under sommaren, bara dagtid. Ja. Riktigt coola grejer. Och nu fick jag upp, det är lite konstigt, jag har inte fått innan, men God burning us. Gud bränner oss. Ja. Det har jag aldrig sett innan, det var lite coolt ändå. Det var... Eller ja, God burning us. Release. Release us. Burning God. Om man vill fortsätta på den vägen. Okej. Skulle du kunna röra den där klockan där som är... Tänk om den inte ger någonting där så flyttar vi in den hit också. Så testar vi. Ja. Gå bara nära den där, eller tryck på den där knappen där så kommer det plinga. Afraid, rädd. Du behöver inte vara rädd, eller om vi är. Ja, jag är på helspänn. Jag har inte varit, ja, nu är det inte länge som man var på museet. Men jag kan säga så här, tänk dig här jag satt, jag redigerar och jag sitter åt det här hållet. Mm. Så. Och jag ser hela tiden att det är någon som går förbi utanför. Jag tror ju det är du som vankar fram och tillbaka. Jag blir ju så här, men kom in i rummet. Men det... Och så kommer jag ihåg när vi öppnade upp museet. Då stod det ju någon här utanför. Mm. En man med en hatt, sa de, och mustasch. Mm. Som de såg direkt. De gick in, och man ser ju den här långa, jag kan filma ut där. Mm. I spegelhallen här. Att man kommer in genom dörren. Och så är man här borta. Och så står han precis där du står. Mm. Och det var så jävla många som beskrev den energin. Och det är många som berättar också att han går här emellan. Och fortfarande. Ja. Det är någon som går här. Det var därför vi fick den här damen i ramen. Den här tavlan åkte ner flera gånger här på museet. Och vi lyckades ju filma det en gång på långt avstånd. Ja. Att det faktiskt flyger ner. Precis, och det finns från live som vi har från våra kameror. När vi sände ut i platen. Jag tror det var så här 3:15 på natten någonting. Mm. Och då går glaset sönder. Sen efter det så har hon börjat visa tänder. Hon har gjort allt möjligt den här. Mm. Crossover from church. Det är något med det Borgvattnet mycket. Har vi stött på dig uppe i Borgvattnets prästgård när vi har varit här? Liv fick jag upp ett ord. Lämna. Vill du att vi ska gå härifrån det här museet? Vill du vara själv här nu? Plinga på den som är på golvet där. Okay. Får jag komma in i det här rummet igen? Plinga in i där om du inte vill ha in mig dit. Jag tänkte på om det känner hur det känns. Men prova, testa det. Så om du, Nicky, kan prova att dra in handen med diktafon. Jag kan filma dig. För du kände ju så jäkla mycket där inne. Okay. Och bara säga, så kan vi flytta in till skräckrummet. Vi skulle inte utreda Borgvattensrummet. Men vi dras ju hit, så jag tycker vi ska ju fortsätta. Vi har satt batterier precis, den har varit utan batterier den här, så det är datum och sånt man måste bara... Där tror jag allting. Ska jag höja? Sätt in handen där om du vill gå in. Jag sticker in handen. Du som ställer dig bakom mig som jag kände av, vem är du? Har vi stött på dig uppe i prästgården? Har vi stött på dig uppe i vandrarhemmet? Eller sitter du fast i någon annan pryl här på museet?
Eller är du den här mannen som går här emellan? Är det du som ställde mig i vägen för dig? Du vill att vi ska gå härifrån. Skrik det i så fall till mig. Stoppa. Kolla, det var som att någonting... tyckte jag filmade en orb faktiskt vid en arm. Har vi stött på dig uppe i prästgården? Har vi stött på dig uppe i prästgården? Har vi stött på dig uppe i prästgården? Jag vet inte vad det är. Det är som rysning efter nacken och sen efter armen. Jag lyssnar på det här och får se. Ja. Du som ställer dig bakom mig som jag kände av. Vem är du? Har vi stött på dig uppe i prästgården? Har vi stött på dig uppe i vandrarhemmet? Eller sitter du fast i någon annan pryl här på museet? Eller är du den här mannen som går här emellan? Är det du som ställer mig i vägen för dig? Du vill att vi ska gå härifrån. Skrik det i så fall till mig. Alltså det är någonting som viskar hela tiden. Men det här låter faktiskt som en kvinna. Ja, kanske. Det låter lite kvinnligt. Och hör ni någonting som vanligt, hjälp oss här. Kommentera. Hittar jag någonting i den här analysen så kommer jag skriva det. Men jävlar, alltså jag ryser hela tiden här. Coolt ändå. Det... Alltså kolla, jag vet inte om det syns på mina armar. Jag har lyft, Kolla. kolla. Man ser. Jajamän. Jag får inte bort dem. Jag ser. De jävla knotten alltså. Men- så här är det också, men... Ska vi testa? Lyft in, vi tar in deadbellen och så sätter den i skräckrummet då. Får vi se om vi kan få någon respons ditåt då. Oh, kommer lukta. Vad är det för lukt? Vad är det där för lukt? Det luktar riktigt gammalt, Tony. Det där Alltså- luktade gammal vind. Alltså mina armar. Alltså det går inte. De går inte ner. Jag ser. Vad är det som händer? Det luktar lite unken. Alltså- Det där var som att jag gick in, du vet, som en gammal vind och här har du gamla möbler. Dammiga gamla möbler. Vi dras till det här rummet hela tiden. Vi ska vara egentligen i rummet mitt emot, men den drar oss hitåt. Det där. Ja, jag har aldrig känt den lukten uppe i Borgvattnet. Jag har aldrig känt den i det här rummet. Nej. Men jag försöker, har jag någon referens till något annat ställe jag har varit på? Fast vilken lukt. Jag kan inte komma på. Vi har ju varit på ganska många ställen. Men det är ingenting du tänker så här. Det är inte Borgvattnet. Nej. Absolut inte. Inte den där lukten. Nej. Ancient Ramin. Det är det jag börjar fundera. Någonting med så här, äldre vattenskada, du vet. Mm. Du som stod här precis, jag känner lukten av dig. Den här energin. Kan du ge ett högt ljud vart du är nu? Det ni hör är fortfarande övervakningskameran som hoppar mellan night vision och... Men jag tar upp den här då. Ta upp den. Ja, coolt alltså. Tänk om den gungstolen hade bara börjat gunga till eller... Ja, vi går till... Alltså jag ryser så jag har som fått huvudvärk nästan. Alltså det där vet jag inte när jag har känt sist då. Det var sjukt ändå att det var så starkt. Känner du samma här inne? Nej, jag avtar det. Ja. Men det är som att... I min vilda... Vi byter så det inte klickar. Ja. I min vildaste fantasi Ja. tror jag det är fortfarande kopplingen mellan husen när det har varit där uppe. Ja, just det. Ja, vi testar. Jag ställer Sätt deadbellen någonstans här. den här framför The Nun. Och ni ser ju. Där har vi deadbellen. Ja, jag flyttar hit lite grann. Okej. Jag tar melmiten också. Ja. Med rem. Så om du är här nu, kan du komma in i det här rummet och prata med oss. Och så bör du bara plinga in där så kan vi prata med varandra. Starta den här, kommer pipa lite grann. Den mannen som är ute i korridoren, kan du komma in i det här rummet?
Den energin och den mannen som går mellan Borgvattensrummet och det här rummet. Kan du komma in här och plinga på... Nu kommer lukten. Nu kommer lukten. Jag ska flytta. Kom den? Ja. Bra. Kom hit. Och plinga på den där klockan om du är här med oss. Jag känner ju lukten av dig. Är det en präst? Kommer du från Borgvattnet? Men herregud, det är vid mig hela tiden. Inga utslag på den här. Jag startar remmen på den här. Så om du är här nu framför mig. Få den här, ta i den här järnpinnen. Jag känner, alltså det är så coolt. Jag flyttar så kommer lukten, så flyttar så kommer lukten. Är det den mannen... Kan vara jag. Är det den mannen från vandrarhemmet som har varit med Niklas som är här nu? 01. När du sa det. 01. Så om det är mannen nu, har jag stött på det igen nu när jag varit uppe och jobbat uppe i vandrarhemmet och i prästgården i Borgvattnet? Är du med oss här ikväll nu? Är du följt med oss på något sätt hit? 01, 02. 03. 01. Rör den saken Niklas har i handen. Om du är här med oss nu. Visa det eller rör någon av de 06, 07. 1,0. 09. Shit vad högt. Så om du flyttar från den här till den där och plingar i den där. Tar vi den här istället. Så jävla coolt. Jag gick och så kom lukten med mig. Så jag flyttade på mig och bara shit. Och så att den följer efter dig. Den la sig precis framför. Tack för att du är med oss här och får jättegärna röra den här saken som är plinga som en hotellklocka. Va? Vad är det? Vad var det? Dum. Alltså, gå du framför mig här bara. Ska jag säga. Säg om du känner den där lukten alltså. Det här luktar det... Det luktar lite fränt. Det här luktar som... vad ska jag förklara det som? Inte tinne, men du vet när man håller på med någon rengörings... Men var kommer all lukten ifrån? Det här är på 00. Jag kommer bredvid dig då. Någon. Fortfarande. Jag testar en till. Nu stänger jag av den här. Ja. Kommer det pipa lite grann. Ska jag backa hit igen då? Ja, jag testar en teori bara. Jag gör så här. Jag tar deadballen. Gör det. Jag ställer den på den där platsen. Han har synts. Ja. Jag kör igång avlösen också samtidigt så har vi den om det är någon som dyker upp. Här har han ju synts. Ja. Så om du är där utanför nu. Nu backar jag igen. Kan du bara gå nära den där? Wow. Bra, tack. Har du följt med oss från Borgvattnet nu när jag och Tony har varit där och träffat dig igen? Ja. Ja. Plingat en gång till om det är så. Kan du plinga 2 gånger om det är att du har följt med från Borg... Och en gång till. Ska jag fråga vem det är då? Är det från vandrarhemmet du har följt med? Är det från Borgvattnets vandrarhem? Är du en tidigare ägare? Eller Karl Palms gård? Exakt 2. Betyder det ja eller nej då eller? Vi har ju sagt nej. Ja. Det är så här. Om den här energin nu vet, vi har ju kommunicerat med den här förut där. Så 2 pling är nej och 1 pling är ja. Förstår du det så plinga en gång. Okej. Men om vi tänker att det är från prästgården, vad kan vi då tänka oss? Ja, men kommer du ihåg nu, under sommaren så har ju folk sett... Vi fick ju kontakt med en man på vinden. Ja, just
Är du den mannen på vinden i prästgården? Är det du som har följt med oss här? En gång för ja, 2 gånger för nej. Du är kvinna, hör du röst på. Den är kvinnan som du såg först. Ja. Som folk också har sett i rosa rummet, var det. Ja. Är det du, den är kvinnan som vi har sett i prästgården, är det du som har följt med oss hit? Det var en kvinna, vi får kvinnoröst. Exakt. Jag hörde en kvinna. Har du gått bort vid prästgården? Är det därför du syns i själva huset? Älskade du det där huset? Älskade du prästgården? Heter du Märta? Är det ditt namn? Jag tyckte det lät som någon rörde sig samtidigt. Var det någon som rörde sig? Wow! Det lät som att någonting gick mot den. Så här. Som en klänning, du vet. Är det någonting du vill hälsa till oss, så skrik ut det så vi får höra med våra vanliga ja, diktafon. Ta diktafon. Vi låter den plinga medan eller? Ja. Jag låter den plinga där så kan du svara. Jag räcker ut min hand här. Alltså, gud vad det. Säg det du vill säga till oss nu då. Tack så mycket. Vi lyssnar på det. Jag tänkte jag sträcker på. Men det var ju ingen pling under inspelningen. Nej. Okej. Lyssna. Hej, vill du säga till oss nu då? Tack så mycket. Någonting säger. Jag ska bara lyssna. Ta en gång till. Hej, vill du säga till oss nu då? Tack så mycket. Jättesvårt. Men som sagt, hör ni någonting här? Ja. Och jag har hört något i analysen, kommer jag också skriva det. Så det är superkul när ni hjälper till med det här. Men det är ju så här. Vi har ju husen, vi äger dem och vi stötte på en energi där. Du stötte på en energi av den kvinnan först. Sen var det andra som såg henne. Och jag är superglad att de har följt med oss. För på något sätt också, vi kan behålla den kontakten med den energin. Att få den att vara här och även där uppe. För det kan ju vara så att det är vissa möbler där fortfarande i det rummet har en koppling till den här kvinnan. Och jag menar, ja, det är superhäftigt. Alltså vi hör henne, vi får... Så är du kvar där ute och hör när jag pratar? Alltså, tack för det. Tack så mycket. Men det är intressant också att hon kan vara där uppe och hon är här nu också i så fall då, enligt vad vi nu tror med den här deadbellen, om det nu är det. Ja, jag är det här så jävla glad för att vi accepterar... Är du också glad så plinga en gång till. Vi är superglada att du är här med oss nu. Och vi tackar dig som fasiken för det. För det är det jag menar, vi är ju där uppe och vi är superglada att kunna behålla kontakten med energin. För det är det vi egentligen gör. Vi åker till ställen, introducerar oss och så plockar vi med en liten del av stället som vi har här på museet man kan gå runt. Och det här är ju det vi pratar om hela tiden. Kan energierna följa med oss och introducera oss? Ja. Verkligen intensivt där. Ja, det är riktigt häftigt. Och bekräftar lite grann på att ändå är vi i den här korridoren och passagen mellan borgarrådsrummet och den här nu. Ja. Det är här många känner mycket också. Men det är som sagt, det har gått över, det är ingen man om er, nu är det en kvinna. Ja. Coolt. Ja, det är riktigt häftigt. Men det är alltså så coolt hur den där energin kröp på en bakifrån så här. Och så hör rösten. Ja, jag är superglad. Är det någonting mer du vill göra så kom gärna in i det här rummet. Knacka i någon av väggarna här.
Vi kommer inte köra så mycket till. Kan du göra ett högt ljud nu när du vet hur allting funkar här? Eller om vi provar att stänga Deadbelly den sista gången. Om vi ber att han inte är vid den, utan kommer in verkligen in i det här rummet och gör någonting vid de här figurerna istället. Eller väggarna. Kan du knacka en gång? Om du knackar väggen en gång. Vilken här? Ja, ta bara någon vägg. Jag tar så nära som möjligt här. Ja. För det kan jag ju säga. Jag hade ju det. Jag hade ju knackningar här i väggen. Ja. Efter kortet hade trillat ner så var det knackningar här. Så kan du knacka tillbaka så här. Supercoolt alltså. Verkligen. Ja, men spännande. Vi skulle ju hålla oss mer hit, men vi kom i kontakt med någonting som ändå har varit som borr i vattnet och hängt med istället. Men jag är inte riktigt säker på att det här är det folk har stött på. Jag tror det här har följt med dig och mig just nu, för att vi har ju bett om det också. Just det. Det är vissa grejer som vi plockar med och byter ut i prästgården. Men som sagt, det här har ju öppnats upp, det här skräckrummet. Och vem säger att inte energierna vandrar in här också, när folk är här inne. Ja, exakt. Ja, det är riktigt coolt. Grymt. Vi säger som vi brukar. Prenumerera hörni, och skriv i kommentarerna vad ni sett, hört och gärna förslag på var vill ni att vi ska åka nästa gång på de här specialspökjakterna. Och gilla och dela. Så är det bara mycket det går. Yes. Ja, vi drar till nästa. Det gör vi. Mm.